Låt oss be. Barmhärtige Gud, du som visar oss din allmakt genom att förlåta. Hjälp oss att inte förkasta din nåd utan hålla fast vid dina löften så att vi får del i den himmelska goda. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi lyssnar till dagens texter och vi börjar hos profeten Jesaja, 5 kapitlet och den första versen. Där lyder de heliga orden så. Nu vill jag sjunga om min älskade sång om hans vingård. Min älskade hade en vingård på en bördig bergskulle. Han grävde upp den och rensade den från stenar och planterade där ädla vinstockar. Han byggde ett vakttorn mitt i den och högg ut ett presskar. Sen väntade han att den skulle bära äkta druvor, men den bar vilddruvor. Och nu, Jerusalems invånare och judamän, döm mellan mig och min vingård. Vad kunde mer göras för min vingård än vad jag har gjort för den? Varför bar den vilddruvor när jag väntade att den skulle bära äkta druvor? Jag vill nu låta er veta vad jag ska göra med min vingård. Jag ska ta bort stängslet och den ska bli ödelagd. Jag ska bryta ner muren och den ska bli nedtrampad. Jag ska ödelägga den. Ingen ska beskära den eller gräva i den. Men tistel och törne ska komma upp och jag ska befalla molnen att inte låta det regna på den. Herrens vingård är Israels hus och Juda folk, hans älsklingsplantering. Han väntade laglydnad men fann blodiga lagbrott. Han väntade rättfärdighet men fann skriande orättfärdighet. Vi lyssnar också till episteln från Romarbrevet 11 och från den 17 versen. Om nu några av grenarna har brutits bort och du som är ett vilt olivträd har blivit inympad bland dem och fått del av det äkta olivträdets feta rot, då ska du inte förhäva dig över grenarna. Men om du förhäver dig ska du veta att det inte är du som bär roten, utan roten som bär dig. Nu invänder du kanske att grenarna bröts bort för att du skulle ympas in. Du har rätt. För sin otro skull bröts de bort, men du står kvar genom tron. Var inte högmodig utan lev i fruktan. Ty om Gud inte skonade de naturliga grenarna ska han heller inte skona dig. Se här Guds godhet och stränghet. Hans stränghet mot dem som föll. Hans godhet mot dig om du blir kvar i hans godhet. Annars blir också du borthuggen. Men även de andra kommer att bli inympade om de inte blir kvar i sin otro. Gud har ju makt att ympa in dem igen. Ty om du har blivit borthuggen från det vilda olivträd som du av naturen tillhörde och mot naturen har inympats på ett äkta olivträd, hur mycket lättare kommer då inte dessa naturliga grenar att ympas in på sitt eget olivträd? Låt oss så tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi sång nummer 25, 2-5. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas i det 4 kapitlet och från den 23 versen. När Jesus undervisade i Nasarets synagoga sa han: utan tvekan kommer ni att vända detta ordspråk mot mig. Läkare, bota dig själv och säga: vi har hört allt som hände i Kapernaum. Gör det också här i din hemstad. Och han fortsatte: amen, säger jag er. Ingen profet blir erkänd i sin hemstad. Jag säger er sanningen. Det fanns många änkor i Israel på Elias tid,
när himlen var tillsluten i 3 år och 6 månader. Och det kom en stor hungersnöd över hela landet. Ändå blev inte Elisa sänd till någon av dem, utan bara till en änkan i Sarefta i Sidons land. Och fast det fanns många spetälska i Israel på profeten Elisas tid, blev ingen av dem renad, utan endast Naaman från Syrien. Alla i synagogan blev ursinniga när de hörde detta. De reste sig upp och drev honom ut ur stan och förde dem ända fram till branten av det berg som deras stad var byggd på och ville stöta ner honom. Men han gick rakt igenom folkhopen och vandrade vidare. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Förspillda tillfällen är temat för dagen. Och det är ju ett ruskigt tema. Nämligen om tillfället var viktigt, ja, om det gällde livet, och så missade man det och så kom det aldrig tillbaka mer. Jag tänker de flesta människor kan se tillbaka på förspillda tillfällen i sitt liv. Ja, förmodligen många. En del människor kan nog anse hela sitt liv som förspilt. Man skulle kunna gjort någonting bättre av det. Hade man bara vid det ena eller andra tillfället handlat annorlunda så skulle allt varit mycket bättre. Men om man nu har en vaken blick för många förspillda tillfällen är det inte givet att man ser och bedömer sitt livs tillfällen utifrån en högre insikt. Allra minst från Jesus synpunkt. Det vanliga är istället att man inte alls ser de tillfällen som ur gudomlig synpunkt är förspillda. När människorna i Nasaret blev så ursinniga på Jesus. Men innan dess så hade de först blivit så tagna av de nådens ord han talade. Det som kom innan det vi läste idag. Men han sen fortsatte med det vi läste i evangelietexten. Då blev de ursinniga på honom och drev ut honom. Det var ju deras livs misstag. Men de begrep det inte. Jesus säger ju när han gråter över Jerusalem. Visste du bara vad som tjänar till din frid, men nu är det dolt för dina ögon. Det var något som var så dolt så de såg det inte. Och när Jesus och Nasaret talar om hur det var många änkor i Israel på profeten Elias tid, ingen av dem blev hjälpt. Och många spetälska i Israel på Elisas tid, ingen av dem blev hjälpta. Bara hedningar som för judarna var som hundar, då blir de rasande. Otron var nämligen så stor i Israel att det skedde inga botanden. Och så var det också i Nasaret. Han hade ju innan citerat profeten, Herrens ande över mig. För han har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig utropa frihet för de fångna och syn för de blinda. Och ge dem förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Men i Nasaret fanns inga som ansåg sig blinda. Där fanns inga som ansåg sig fattiga. Inga som ansåg sig vara fångar. Och så drev de ut Jesus. Och han kom bara 2 gånger till Nasaret. Sen kom han aldrig dit mer. Det kom inte fler tillfällen. Det är ju så när vi ser att människor inte blir omvända. Då kan vi frestas och tro att Guds ord har förlorat sin kraft. Men så är det inte. För får inte ordet leda till frälsning så leder det till förhärdelse. Det är som solen, den gör vaxet mjukt när den skiner, men den blöta leran blir hård. Det är precis detsamma solljuset som gör bägge delarna. Det verkar alltid. Människorna i Nasaret, de såg inte de stora möjligheter de haft. Det var dolt för dem. Och det är människans tragik. Ju mer hon efter sitt jordiska omdöme och mänskliga beräkningar undviker och förspilla sina tillfällen, desto omöjligare blir det för henne att lägga märke till det budskap som kommer till henne från himlen. Kanske just vid de tillfällen när hon har aktat sig att förspilla det som hon ser som sina tillfällen. Hon har inte sett vad det var tillfället kom med för budskap till henne. För hon var så upptagen med att inte förspilla något som hon menade var till hennes fördel. Hon förspillde tillfället och stannade på vägen
se hur det var med henne själv. Hon förspillde tillfället att se sitt fördärv och tillfället att se den hand som räcktes till henne, hennes frälsning. Vad hjälper alla andra tillvaratagna tillfällen om den andliga döden följer? Jag tänker på vårt land, ja hela västerlandet idag, som är som Nasaret på Jesu tid. Nasaret som Jesus lämnat och han kommer aldrig tillbaka mer. Inte så att inte människor kan bli frälsta här. Det kunde nog enskilda människor i Nasaret också. Men Jesus är det hela bortriven. Vi ser det i gudlösa lagar i våra länder. Vi ser det i kristenheten där man har övergett hans ord. Vi är mitt i det stora avfall som Jesus talat om. Ordet verkar, men det verkar oftast till mer förhärdelse. Men det betyder inte att det inte finns ett sken kvar. Vi minns när Jesus berättade om de 10 jungfrurna. De var 10. De väntade alla på brudgummen. Men 5 var oförståndiga. 5 hade ingen olja. Men ingen såg någon skillnad på dem innan brudgummen kom. Tänk, Jesus säger att hälften av dem som bekänner sig som Guds barn, som verkligen väntar och tror att Jesus ska komma tillbaka, hälften av dem ska en dag visa sig stå utanför himmelriket, förlorade för evigt, bedragna. De hade förspillt tillfället till frälsning, fast de var så nära Jesus. Och när vi läser det här, hälften av dem som väntade var oförståndiga. Då blir det ju aldrig en självklarhet att jag tillhör de 50% som är förståndiga. Det är aldrig en självklarhet. Men nu tänker jag lite annorlunda än vi brukar göra från den här texten. Lite skruvat kanske. De hade förspillt tillfället att pröva andarna. De hade förspillt tillfället att ta sig tillvara för förförelse. Det som Jesus varnar igen och igen för den sista tiden. Det du måste göra är också ta vara på tillfället och avslöja förförelsen som vill föra dig vilse. Vi ska tala lite om det. Men ska vi kunna ta oss tillvara för förförelse måste vi också vara klara över det sanna och det rätta. Det största i livet det är att ha mött Jesus. Alla som har kommit till tro på honom, de vet att det är det största som hänt dem i livet. Ingenting kan jämföras med det. Inget får så stora konsekvenser för livet som det. Vi läser många sådana möten i Bibeln. Möten som människor verkligen kommer ihåg. Jag har ibland till och med klockslaget. Och varför kommer de ihåg det? Jo, för det blev vändpunkten i livet. Vi kan tänka på någon. Kvinnan vid Sykars brunn. Hon fick ett möte med Jesus som sagt henne allt vad hon hade gjort. Det var hennes första vittnesbörd. Att möta Jesus för att allt samvetet blir väckt. Man står som skyldig och förtappad inför Gud. Det är det första man möter. Man möter domens Gud. Men det frälsande mötet med Jesus för det andra till omvändelse och en levande tro. Det för till att man får se vem Jesus är. Man får se honom som sin frälsare. Se honom som Guds lamm som tar bort världens synd. Som tar bort min synd. Vi kan tänka på Paulus också. Han som levde helt efter Mose lag. Men så mötte han Jesus och blev slagen med blindhet. Och han säger sen, då vi insåg att en människa inte blir rättfärdiggjord av laggärningar, men bara genom tron på Jesus Kristus. Då trodde vi också på Jesus Kristus för att bli rättfärdiggjord av tro på Kristus. Han skriver det i Galaterbrevet. Den man som förr var så rättfärdig, ja egenrättfärdig, han blev en hjälplös syndare på knä inför Jesus. Och då såg han vem Jesus var och så trodde han på Jesus för att bli frälst genom hans namn. Den första verkan av mötet med Jesus, det är då syndakännedom. Och den nästa verkningen är tro och glädje över att vara frälst. All sann biblisk kristendom kännetecknas av de här två tingen. Syndasorg
och frälsningsfröjd, har man sagt, och det är sant. Finns inte de bägge så är det ingen sann kristendom. Nu kan det arta sig lite olika, på grund av personlighet såklart. Men finns inte först nöden över synden där, så finns det ju ingen glädje över att ha fått nåd av Gud för Jesus skull. Det är ju helt logiskt. Men så följer också så mycket mer. Önskan att fler ska finna det man själv har funnit. Där följer syskonkärlek och så vidare. Men det lämnar vi idag. Det är alltså en stor glädje att ha blivit frälst. Men så går tiden. För många år sedan kom det ett par och hälsade på oss. De var från Göteborg. Jag hade träffat mannen där något år tidigare. Vi drack kaffe med dem i trädgården. Och så skulle de resa vidare. På väg till bilen kom han på att han hade glömt kepsen. Och så gick vi tillbaka. Och då sa han, och jag har inte kunnat glömma det. För det kom en sån nöd och intensitet. Jag skulle önska att det var lika levande att läsa i Bibeln som det var förr. Jesus, han mötte ju sina lärjungar igen och igen efter sin uppståndelse. Och så kan vi uppleva det. Vi behöver ett nytt möte med Jesus. Det kan komma en känsla av livlöshet. Det jag upplevde med Jesus har liksom kommit på avstånd. Det var så stort en gång, men det är så länge sedan. Och så känner jag mig så tom och torr. Vilken kristen har inte känt det så? Den stora glädjen jag kände när jag blev omvänd, den har man ju vant sig lite vid. Vi blir ju avtrubbade. Så kan det komma anfäktelse. Frälsningsvisheten är inte lika stor som förr kanske. Men då ska vi också säga att det är inte din frälsningsvishet som frälser dig. Det är tron på Jesus som frälser dig. Och tron, det är den tomma handen som räcks mot Jesus. Förspillda tillfällen var ju rubriken. Och här kan det erbjudas många tillfällen för kristna som skäms för sin slöhet, sin glädjelöshet och sina synder. De möter en dag någon som har en förklaring på det tillstånd man är i. Du förstår, du har ju bara börjat på vägen. Du har inte sett allt, du har inte fått allt. Det finns nämligen mer du kan få. Gud har mycket mer att ge dig. Du omvänd, säger de. Men är du andedöpt också? Har du upplevt andens fullhet? Det finns två sorters kristna, de som är frälsta och så de som också är andedöpta. Eller fått en andra välsignelse, som man säger i vilka somliga sammanhang. Jag lyssnade en gång till en trosförkunnare från Amerika. Han hade fått en andra välsignelse. En andra välsignelse som gjorde honom syndfri. Det må väl vara någonting, eller hur? Vi må ta oss tillvara för de falska profeterna som får uppleva sådana saker. Ja, den fattiga stackare som hör det här, den kan ju kanske bli uppmuntrad. För det kan ju vara lösningen. Man kan få uppleva något nytt. Vi ska lägga märke till att det är något nytt. Något nytt du inte har en aning om, något mer. Ett nytt möte med Jesus i andedop eller en andra välsignelse. Som lyfter dig högt över det begynnelsestadium du fastnat på. Nya stora upplevelser. Ett nytt möte med Jesus. Vad ska vi tänka om det? Ja, vi kan tänka som Carl Fredrik Wislöv. Han tar liknelsen om ökenvandringen. När folket hungrade så lät ju Gud falla manna. Det var ett stort under och glädjen var stor. Tänk, Gud hade sån omsorg om dem. De kunde bara gå ut och plocka var dag. Det var ju himlabrödet. Det var en bild på Jesus. Och det innehöll då allt de behövde för den här resan till det utlovade landet. De fick uppleva Guds nåd och omsorg. Men så läser vi så tragiskt efter ett tag att de tröttnade på den här mannen. Och så sa de, vi är så less på den här eländiga mannen. Vi vill inte ha det mer. Vi vill ha kött. Vi vill ha någonting nytt. Och hur gick det? Jo, de fick det de ville ha. Herren sände vacklad så de fick mer kött än de mådde bra av. Och så fick de straff på toppen av det hela för att de var otacksamma och otroende. Vi längtar efter ett nytt möte med Jesus. Vi behöver det.
Men hur? Vi kan förspilla tillfället och pröva andarna. Var hittar du två sorters kristna när apostlarna skriver brev till församlingarna i Nya testamentet? Några som bara är födda på nytt och några som har fått en andra välsignelse. Den som har mött Jesus till frälsning ska aldrig tänka ringaktande på det. För då fick du allt Jesus har att ge, för han är inte delbar. Du fick Jesus själv, det bröd som kom ner från himlen för att ge världen liv. Och det är nog för resan till det utlovade landet. Möter du Jesus i tron, då blir du hans och han blir din. Då får du allt han har att ge med en gång. All synd blir förlåten. Hela Jesu rättfärdighet blir din. Och anden tar sin boning i ditt hjärta. Men när det blir torra tider kan människor börja tvivla på detta. Så går vi till Galaterna igen. De troende där hade ju hört Paulus förkunna evangeliet. Han hade förkunnat Jesus Kristus som korsfäst. Det var så levande för dem att de trodde sina synders förlåtelse. De trodde att Gud älskade dem för Jesus skull när de kom till honom och tog emot den nåd som Jesus köpt så dyrt. Och så var allt gott och väl. Men Paulus har inte varit där från så länge. Så kom den nya predikanten dit. Paulus har lagt en grund, sa de. Men han har inte förstått riktigt. Nu ska det bli något nytt. Nu ska ni på allvar bli kristna. Ni måste hålla Guds lag. Kristenlivet är inte bara syndernas förlåtelse som Paulus förkunnade. Ni måste gå vidare. Ni ska få uppleva något nytt. Men Paulus skriver till dem. Dåraktiga galater, vem har förhäxat er? Ni fick ju Jesus Kristus målad för era ögon som korsfäst. En enda sak vill jag veta från er. Fick ni anden genom laggärningar eller genom att lyssna i tro? Är ni så dåraktiga? Ni som började i anden, ska ni nu sluta i köttet? Har ni lidit så mycket förgäves, om det nu var förgäves? Han som ger anden och gör underverk bland er, är det för era laggärningar? Eller för att ni lyssnar i tro som Abraham? Han trodde Gud, och det räknades honom till rättfärdighet. Därför ska ni veta att de som har tron, de är Abrahams barn. De fick anden ganska enkelt genom att ta emot Jesus som han blev förkunnad som den korsfäste frälsaren. Nu har jag med det här om andedop inte sagt att människor som kallar sig andedöpta inte kan vara Guds barn. Jag har haft andlig gemenskap med flera sådana. Men jag har också träffat många som tror sig vara andedöpta som ännu inte är födda på nytt. Det är jag helt övertygad om. Och det kan vi också förstå utifrån vad Jesus säger. Det har varit så i alla tider, inte minst i vår tid. Det kommer ständigt något nytt, inte minst från Amerika. Något nytt som ska förändra din andliga situation helt. Den ska göra dig till en segrande kristen. Någonting nytt. Hur många bibelskolor lovar inte ett segrande liv till de som går där? Och de ordnar mirakelkonferenser och många kommer och de är så nöjda. De får ett nytt möte, men hur dant? De får en kick. Ta er tillvara för de falska profeterna. De kommer i fårakläder men är glupande ulvar. Och de gör stora tecken och under. Det ska vi märka. Det är inte så att det inte sker mirakler. Det är inte så att de inte får bönesvar och får många som följer dem. Att de omvänder många människor i tusental. Man kan häpna och många gör det. Och så förspiller många att pröva andarna utifrån Guds ord. Du fick ett möte med Jesus. Det skedde ganska enkelt genom att du fick nåd och tro dig frälst som en förtappad syndare. Jesus han dog för sådana. Han tar emot sådana. Vi tar ett exempel till från Nya testamentet. Församlingen i Korint fick också besök av predikanter som hävdade att evangeliet om syndernas förlåtelse, det var bara som ett halvt evangelium. Det fick många på att tvivla på om de verkligen hade mött Jesus på det rätta sättet. Och Paulus skriver i andra Korinthierbrevet 11. Men jag är rädd att liksom ormen med sin list förleder Eva, så kan också era sinnen förföras och vändas bort från den uppriktiga och rena troheten mot Kristus. För om någon kommer och predikar en annan Jesus än den vi har predikat,
eller om ni tar emot en annan ande eller ett annat evangelium än ni tidigare tagit emot, då accepterar ni det gärna. Det här är ju riktigt ruskigt. Här kommer de med ett annat evangelium. De kommer med en annan Jesus. Och vad händer då? Då förkastar de det väl i Korint. Nej, det är ju någonting bättre. Och de kommer i fårakläder. Och hur ser man då ut? Ja, de kommer ju som Guds barn. Men jag tror de är mer fårlika än Paulus. Det är som när man ritar en karikatyr. Skulle någon rita en karikatyr av mig, skulle den vara mer lik mig än jag lik mig själv. För man skulle överdriva vissa av mina kännetecken så de blir mer markanta. Så är det många gånger med de falska profeterna. De är mer fårlika än fåren själva. Och de sa naturligtvis inte att detta är ett annat evangelium. Nej, det här är det sanna evangeliet. Nu ska ni få höra allt, fullheten. Ni ska få uppleva något nytt. Men det var nu ett annat evangelium. För de lovade någonting mer än det de fått när de kom till tro på Jesus. Det är för lite, sa de. Du måste få ett nytt möte med Jesus. Du måste få mycket mer. Guds ord varnar oss allvarligt att höra på sånt. Men finns det inget nytt möte med Jesus för trötta vandrare? Jo, tack och lov är det möjligt att möta honom på nytt igen. Vi ser det som sagt på lärjungarna efter uppståndelsen. De mötte Jesus på nytt och på nytt. Men det var samma Jesus de mötte. Och så vänder vi oss till Paulus igen. Han hade ju en törntagg, en satans ängel som slog honom. Det var dystert för hans kristendom. Han behövde ett nytt möte med Jesus för att bli en segrande kristen. Han ber tre gånger om att bli befriad från den, så han skulle kunna bli en bättre kristen. Paulus, han fick ett nytt möte med Jesus efter den bönen. Men fick han något annorlunda än första gången i Damaskus? Nej, det var inget nytt som han inte hade fått tidigare. Min nåd är dig nog, kraften fullbordas i svaghet. Det överraskande är att det nya mötet med Jesus gav honom detsamma som han haft i tron hela tiden. Det nya mötet med Jesus betyder en ny erfarenhet av synd och nåd, av egen maktlöshet och Guds allmakt. En ny förvissning om att vara en syndare i sig själv, frälst och rättfärdig genom tron på Jesus. Det är allt vi behöver för himmel och jord. Men det visste han ju innan. Ja, och likväl blev det nytt för honom. Det var nytt i den här nöden han var i. Min nåd är nog för dig också i den här situationen. Och från nåden kommer kraften. Så kan man undra varför går så många människor vilse i vår tid. Och jag tänker att den norska sången talar om det, som låter så här. Jag ville gärna äga en tro så stark och stor, en tro som kunde synas i gärning och jord. Jag ville gärna äga en kärlek stor och varm som kunde värma andra som fryser i hat och harm. Vem vill inte ha det så? Och så låter många sig bedras med något nytt för att de ska nå det. Så skulle vi minnas att alla nya möten med Jesus ger detsamma som det första mötet. Syndernas förlåtelse, och därmed har du gemenskap med Gud. Och där syndernas förlåtelse är, där är liv och salighet. När vi kom till tro fick vi ett nytt liv. Det livet ska växa i andens kraft. Så läser vi i Efesierbrevet, bli fyllda av anden. Det betyder en fortsatt växt. Det är inte en engångshandling. Det är inte uppmaning att söka ny dramatisk frälsningsupplevelse. Ordet talar om fortsatt stadigt liv i tro och lydnad i andlig växt. Och andens gärning, vad är den? Andens gärning är att göra Jesus stor för oss. Han ska härliggöra mig, säger Jesus. Och i detta liv vill Gud ge oss nådegåvor. Det är ingen som inte har fått någon nådegåva. Det är alla Guds barn. Men vi uppmanas att söka de största. Inte för att det ska ge oss en kick eller ge oss någonting nytt. Varför vill han ge nådegåvor? Jo, det ska vi minnas att svaret är ett. Eftersom ni är så ivriga att få andens gåvor, sök då sådana som bygger upp församlingen.
så att ni har dem i överflöd. Meningen är alltså inte så många i första hand tänker att jag ska bli en andefylld kristen. Det är inte mitt eget behov av att bli andefylld det handlar om. Meningen är att församlingen ska bli uppbyggd. Inte att enskilda kristna ska uppleva sig som framgångsrika och glada kristna. Förspilda tillfällen. Det är ju tillfällen när frälsningen var möjlig, men man tog inte vara på den. Men förspilda tillfällen, det är också när man förspillde och prövar andarna. Och så gick så många vilse och kom aldrig fram. Men ett nytt möte med Jesus, en förnyelse som ger detsamma, som gör det levande för mig igen hur stor frälsningen är. Jag är en syndare och Jesus min frälsare. Och naturligtvis vill Gud också ge större ljus över frigörelsen och frälsningen i Kristus. Han kan också låta oss uppleva förklaringsberg som lärjungarna fick göra det på vår vandring. Hans nåd blir större ju mer mina ögon öppnas för min synd och svaghet. Det blir ett nytt möte med synd och nåd. Vi ber. Ja, så tackar vi Herre att du är herden. Och så är det dig vi ska följa. Vi ska inte följa människor. Vi tackar för ditt heliga ord, Herre. Så ber vi om vishet. Vi ber om klarsyn att vi skulle se. Se vad som är väsentligt. Vad som är rätt. Framförallt så ber vi att vi ska få en klarare syn på oss. Vår syndighet och på dig, vår frälsare, som har gjort allt för oss. Så du blir en stor frälsare i vårt liv. Amen.